välkommen till mitt gravidavsnitt. I det här avsnittet så kommer ni få följa med på tre olika gravidfotograferingar som jag gjorde på Aruba. Vi har Mary Vienne, Rachel och Nadja. Och Nadja och Mary Vienne hittade jag genom att jag sökte modeller på min Facebook-sida. Och detta är ett jättebra sätt om man ska leta efter modeller utomlands där man inte har någon kundkrets. Och jag har gjort det många gånger innan, Island och Grekland, och man får alltid väldigt många svar. Jag valde de här tjejerna för att jag tyckte att de såg väldigt naturliga och lättsamma ut. Och för mig är det absolut viktigaste när man ska göra en fotografering på ett språk som inte är ens modersmål. Och jag tycker inte att det är obekvämt att prata engelska egentligen. Men det som kan vara lite svårt är ju att vara lättsam och liksom småprata. Det tycker jag är mycket svårare på engelska. Och det blir lätt lite stelt om den andra personen också tycker det är obekvämt att prata engelska. Men det gick jättebra alla tre fotograferingar. Rachel är från Sverige, så vi pratade svenska. Och alla tre fotograferingarna är jätteolika, trots att vi har fotat på ungefär samma stränder, samma ljus, samma förutsättningar. Mary Vienne fotade jag på söndagen, vi kom fram på fredagen. Jag och Elin var ju ute och rekade på lördagen och åkte runt och kollade massa nya platser. Och ett bra tips är att googla lite innan på till exempel Beautiful Beaches Aruba eller liknande för att få lite tips på var man ska åka. När jag skulle fotografera Mary Vienne så ville jag hitta en plats som inte var strand innan solnedgången. På Aruba så är solen väldigt stark, vilket gör att man kan nästan inte fota på stranden med den skarpa solen utan något som dämpar förrän typ en halvtimme innan solnedgången. Så därför så var det väldigt svårt för mig som är van att kunna fota 2-3 timmar innan solnedgången att jag har bara på mig en halvtimme. Så då hittade vi de här jättefina klipporna som låg precis vid vägen. Och där var också en liten strand. Och ja, jag hittade den efter vi hade stannat och då lät det så här. Jag älskar såna här klippor. Åh gud, kolla där nere! What? Kolla stranden! Och sen så fotade vi där ett litet tag. Men jag var lite orolig över den här gula färgen som studsade från solen på klipporna. Och jag gillar inte gult så mycket, så därför var jag lite osäker på kommer jag kunna fixa detta i efterhand eller kommer det ta över bilden. Men jag kunde fixa det utan problem med Photoshop. Tack så jättemycket Adobe för det. You hold one hand above your belly and one under. And then you can look on that. Okay, no, that's sun. Don't look that way. This way. So you stand straight to me and then just with your face. And your gum needs to come out. No gum. Att hon skulle vara i vattnet med kylskjolen. Och sen kom jag på hur jobbigt det är att tvätta den när man har en sån här dusch och inget badkar. Sen så kommer man kunna skapa av all sand. Men jag sköljer bara bort det värsta nu. Det är jättemycket sand. Men det var ju söndag, det var mycket fest och vi hittade ingen strand där vi kunde vara. Och vi hade åkt i jättegod tid som tur var. Så att vi åkte runt på tre olika stränder och till sist så hamnade vi på stranden som heter Fisherman's Hut. Och den stranden används mest för surfare tror jag. Det är väldigt lite folk där i alla fall med jättefint ljus. Och där hade vi också varit och rekat. Så som tur var så hade vi den som en reservplats och tack gode gud för att där fångade jag min favoritbild.
favoritbild från Mary Viennes fotografering är den här. Bilden är tagen precis när solen har gått ner och ljuset är väldigt mjukt. Jag skulle säga att tiden precis efter solen gått ner om kvart framåt är absolut det mjukaste och finaste ljuset. När solen är uppe så är den ju väldigt stark, vilket gör att det kan bli svårt att få fram solens strålar när man är på stranden och det inte finns någonting som dämpar. Så den här bilden tog jag, och det som jag tycker mest om med den är nog egentligen skärpedjupet och kompositionen. Jag har satt Mary Vian på höger sida av bilden och sen så har jag lämnat ganska mycket luft till vänster. Jag har fotat ganska lågt ner, så jag står ju liksom ganska nära vattenytan med objektivet och fotar och har väldigt kort skärpedjup. När jag fotade den här bilden så använde jag mig av Tamron 85mm 1,8. Det här objektivet, utifrån vad det kostar, är extremt bra. Jag tog ju som sagt mina favoritbilder med det här objektivet under resan, och det som jag uppskattade väldigt mycket var att det fokuserar väldigt snabbt, det låter inte när det fokuserar, jag fick inte så mycket färgblödning, vilket är ett ganska vanligt förekommande problem med objektiv med stor bländaröppning. Färgblödning kan se ut så här. Och är lila och grönt och syns oftast där det är ljust och mörkt tillsammans. Och det här kallas också för kromatisk aberration, och jag tycker personligen att det är jättefult och tråkigt att behöva redigera bort på varenda bild. Något som jag verkligen gillar med Tamrons 85mm är att det har inbyggd bildstabilisator. Och detta är inte jättevanligt i de brännvidderna, men så uppskattat. En bildstabilisator fungerar så att den minimerar skaket som du gör med dina händer när man fotograferar med långa slutartider. Och detta kan ju inträffa när du fotar i mörkare situationer, men kanske framförallt om du fotar bröllop och är mycket i kyrkor. För tro mig, där behövs den här funktionen jättemycket. Jag har fått gå upp i ISO jätteofta för att jag skakar ganska mycket, man rör på sig mycket och det är mycket man ska vara redo på att göra, så att en bildstabilisator på ett sånt objektiv är väldigt, väldigt uppskattad. Jag använder mig av appen TPE för att hitta platser där solen går ner på rätt ställe. Och den här appen är jättebra, för där kan man verkligen se exakt hur solen rör sig precis där man är, vilket underlättar jättemycket när man ska hitta fina solnedgångsplatser. Nästa fotografering är med Rachel, som också kallar sig för Yoga Girl. Jag gjorde en fotografering med henne och hennes man Dennis i Stockholm i december. Och nu när vi skulle till Aruba så kände vi att då måste vi självklart fota igen. Rachel är ju väldigt fullbokad, men vi hade en kort fotografering på ungefär 40 minuter. Och i och med att vi hade det så kände jag att då väljer vi Fisherman's Hut-stranden igen, eftersom att jag visste om att det var bra ljus där och där inte var så mycket folk. Den största utmaningen den här dagen var egentligen att solen var så himla stark väldigt länge. Många tror att man måste ställa sig med solen direkt bakom. Och detta gjorde jag alltid förr, att jag hade alltid solen precis bakom modellen. Men oftast när det är stark sol, till exempel på sommaren i Sverige eller om man är utomlands, så blir det alldeles för starkt, modellen kan bli utfrätt, det kan bli grått. Och det är ganska vanligt förekommande problem när man fotar emot ljus. Så jag har alltid modellerna lite grann på sidan jämfört med solen. Så om jag har solen rakt fram så ställer jag modellerna lite grann på sidan. Och detta gör att ljuset blir mjukare, det blir enklare för kameran att ljusmäta och färgen på vattnet blir mycket finare. Så om man jämför bilderna som jag tog i början när jag har solen rakt fram, så är vattnet ganska ljust jämfört med dem när jag tar lite senare som är från sidan, då är vattnet lite mer turkost. Min favoritbild med Rachel från vår fotografering är håll i hatten, inte med motljus, utan det blev den här bilden. Och bilden är tagen när solen har gått ner, och jag älskar den för att den är så mjuk och behaglig att titta på.
Och den känns inte så skarp, utan den känns väldigt mjuk, så som jag också upplever att Rachel är som person. Den här bilden har jag tagit, som sagt, efter solen gick ner. Jag har fotat med Tamron 85mm, så jag är en bit ifrån. Och jag har valt att inte ta med så mycket bakgrund, utan bilden är ganska clean och är mer fokus på Rachel. Min tredje fotografering är med Nadja och vi fick möjligheten att åka till en väldigt speciell ö som ligger precis i anslutning till Aruba, där det finns flamingos. Och när jag hörde om den här ön så tänkte jag att de kan ju inte gå där, det måste ju vara att de låser in dem på natten och att det finns någon slags inhägnad. Det kan inte vara så att de bara går där helt fritt. Och jag trodde inte på det förrän jag faktiskt kom dit och såg dem och fick typ en chock. Det går livslevande flamingos som bor på den här stranden. Det är faktiskt helt sjukt. Min favoritbild är denna. Och min lilla syster trodde faktiskt att vi hade photoshoppat in fåglarna, men det har vi inte gjort, utan de står så här och det är faktiskt helt sjukt. Och jag är jätteglad för den här bilden, men det krävdes mycket tålamod och mycket fix och flytta där och flytta där och mycket kommunikation till Nadja att hon skulle slappna av. Mitt favoritobjektiv när jag fotar gravida är utan tvekan 85mm. Jag tycker att det är en bra brännvidd för att jag kan stå en bit ifrån men ändå få det här korta skärpedjupet där det blir lummigt i förgrunden och väldigt kort skärpa bakom modellen. Jag älskade ju 50mm innan och använde det hela tiden, men nu tycker jag att det är lite platt. Jag tycker att det blir för mycket skärpa i bilden och jag tycker att det blir inte det här djupet som jag får med 85mm. Så från att ha använt mitt 50 typ 99% så använder jag mitt 85-99%. Tack så jättemycket för att ni kollade på mitt avsnitt och vi ses nästa vecka igen med en 360-video. Och vad det innebär får ni veta mer om då. Hejdå!